inloggad på hkrplay.hkr.se under min media klickar du på den film som du vill undertexta. Därefter går du och klickar på åtgärder under filmen och undertexta. Man kommer lite längre ner och där kan man inte välja någonting här under maskin och undertext, men däremot så är det viktigt att du väljer det språk som filmen innehåller. Och sen klickar du på skicka. Det har jag redan gjort för den här filmen. Och då får jag den här raden som visar när status på undertextningen är klar. Och när den är klar, som i det här fallet, så kan jag klicka på pennan för att redigera undertexten. Det är inte så mycket som behöver redigeras, utan den klarar det ganska bra. Men det kan vara vissa ord som den uppfattar fel beroende på ljudkvalitet, på inspelning och dialekt och så vidare. Och här kan man då titta efter och klicka i de här rutorna för att ändra texten direkt. Jag ska berätta, borde ju vara här istället. Sen kan man ha en tiger. Nej, jag vet att jag säger en timer istället. Just i den här undertecknings så ser jag att ordet zoom förekommer med ett litet z hela tiden på många ställen. Därför kan jag använda mig av sök och ersätt, så att jag skriver in zoom med liten bokstav. Så vill jag ersätta alla förekomster direkt med stor bokstav på det här sättet. Klickar jag på replace. Filmen här hör ihop med texten, så om du klickar i en ruta så flyttar sig spelarens huvud dit. Så att du kan lyssna på vad det var du egentligen sa. Du kan också spola med den här för att komma till den rutan som det gäller. Så att de hör ihop. När du är färdig så klickar du på save. Och då frågar den, är du säker på att du vill spara det här? Och så kan du gå tillbaka. Och nu har filmen fått en CC-knapp här som betyder closed captions. Det betyder undertexter helt enkelt, stängda undertexter. Och de kan du så att säga öppna genom att klicka på knappen och välja det språk som du la in. Och det kan ju användaren som själv tittar på filmen göra också. Och nu har vi fått undertextning. Lycka till!